starta? Vad är det som är på gång? Jag ser ett fönster. Det är en konversation. Jennifer, vill du spela Asians du eller med mig? Du verkar sugen. Ska vi ta en omgång till? Jennifer, vill du spela Asians du eller med mig? Du verkar sugen. Ska vi ta en omgång till? Jennifer, vill du spela patiens duell med mig? Du verkar sugen. Ska vi ta en omgång till?